De är iväg snart. Jajamän. Bigglis. Ja. Jag ska hjälpa dig bära, jag ska bara... Där har vi planen. Det är ett fint plan. Ja, det är ju delade meningar om det. Alltså? Det är ju jäkligt fult, aerodynamiskt. Men det är ju otroliga manövrar. Ja, ja. Så. Så ja, förberedaren, planet här, att tänka. Stora flygplatsen ser. Så ja, och här går han då igenom de sista punkterna innan det är dags. Precis så allting fungerar. Och det är samarbeten. Och här ger jag då klartecken. Nu är det bara till flygandes. Allt är klart. Sulvesborgsbron och jättefint att se det här uppifrån. Helt underbart. The day.
Så ja, nu har vi landat i in till Norge, Anders egen flygbana. Här har han hangaren. Melby där nere, ja, så vi ska försöka göra en låg över. Ja, det är inte jag som kör, men jag hoppas han gör det. Till vänster här ser vi då flygplatsen igen. Vi har kommit tillbaka, men nu måste vi runda för att landa från andra hållet. Men det ska säkert gå bra.
sidvind, den är ju rätt så besvärlig, så han får hålla igen rätt så bra, så att planet är, ligger lite mer åt vänster, för det driver åt höger här, så att ja. Men landningen, det är nog inga problem. Så då, sista biten här, det är som att åka sportvagn. Man rullar fram i rätt bra hastighet faktiskt.